Så är du välkommen till ett nytt program i serien Hur kommer det att gå? I det här programmet kommer jag att ägna en del tid åt den linje som vi kan kalla för skeendet ute i världen. Du kommer ihåg kanske att jag talar om skeendet i världen, skeendet i Israel och skeendet i församlingen, den kristna församlingen. Och idag ägnar jag en del tid till att tala om skeendet ute i världen. En av guldgruvorna att leta efter vad kommer det att ske i framtiden, det är ju naturligtvis uppenbarelseboken i Bibeln. Och i det gamla testamentet i vår Bibel så är det Daniels bok som är de intressanta böckerna att läsa om vad det kommer att ske i framtiden. Vi vet i uppenbarelseboken hur Gud sänder en ängel för att tala om för Johannes vad som kommer att ske. Och så får Johannes uppgift att skriva ner alla de här synerna och det han får höra talas och det han får se. Det tecknar han ner och det bildar så en bok. Det här sker ungefär på 90-talet efter Kristus. Men Jesus själv, han förebådar det här. Han gör en kortare, ska vi säga, ett kortare upplägg av det som 60 år senare meddelas för till aposteln Johannes på Patmos. Det här talet som Jesus håller om framtiden, det är i Matteus evangelium, det 24 kapitlet. Man brukar kalla det här kapitlet för Jesu eskatologiska tal. Och eskatologi, det betyder läran om de yttersta tingen. Alltså vad som ska ske i den sista tiden utav den mänskliga historien. Och Jesus, han tar upp några punkter. Jag kommer att gå igenom dem i all enkelhet för att du ska se hur Jesus så att säga förebådar det han sen låter Johannes få reda på. Han säger så här att ty många ska komma i mitt namn och säga att jag är Messias och så ska de leda många vilse. Det här ska bli ett utav tidens tecken. Det ska alltså komma falska frälsargestalter. Vi kan säga det för falska kyrkoledare eller sektledare. Och deras budskap ska vara, tro på mig, jag sitter inne med hela sanningen. Och folk som är sökare då, de kanske luras att tro på det som den här sektledaren eller organisationsledaren predikar i sitt evangelium. Men Jesus säger, vi ska ta oss tillvara för dem, vi ska istället lyssna på vad Jesus säger. Och det kommer att bli en kulmen på alla dessa falska messiasgestalter. Och det är när antikrist träder fram som den yppersta, eller så att säga, den absolut mest förödande förgöraren utav människors tro och vilja. Så att många kommer och säger att jag är Messias och de ska leda många människor vilse. Och jag förstår det. En människa idag som undrar inför framtiden, hur ska det gå? Och söker med ljus och lykta i olika religioner och grejer som man köper. Va? De kommer alltså att föras bakom ljuset. Sen säger Jesus i nästa uttryck så här att det ska bli krig på den ena orten efter den andra. Det ska bli krig mellan folkslag och det ska bli krig mellan länder. Och det kan man säga, det har det varit i flera tusen år. Men det kommer alltså att kulminera. Man kan säga att krigen har under åren haft en relativt plan kurva genom mänsklighetens historia. Men i och med första världskriget och andra världskriget så har den här kurvan stigit brant uppåt. Och den kommer alltså att bli ännu värre. När Jesus talar om folk mot folk, då menar han etniska grupper. Alltså som vi har haft på Balkan. Serber mot kroater och så vidare. Va? Vi har haft det i Afrika emellan olika stamfolk. I Asien emellan olika stammar. Men han talar också om att det ska bli krig emellan olika länder.
Vi har sett hur du har varit nere på Afrikas horn, i Sudan och Etiopien-striden. Vi har nyligen upplevt Afghanistan och all den vedervärdighet som har varit där. Och vi har det idag i Mellanöstern, krig och väpnade konflikter emellan folk. Så säger Jesus vidare att det ska bli hungersnöd. Och hungersnöd, det kan vi säga att det har vi också haft mer eller mindre i många, många, många år. Det var därför många svenskar utvandrade till Amerika till exempel, som Vilhelm Moberg skriver om. Men det här kommer också att tillta. Och orsaken till att det tilltar, det kan ju vara då förödande krig. Vi läser om länder som har enorma naturtillgångar och där ändå folket lever i en ytterlig misär på grund av maktmissbruk. Hungersnöden talar och eller kommer också på grund av krig mellan folk. Jag tänker på när striderna var som värst i Afghanistan och jag sa många gånger: tänk detta vackra land som är så torrt så det enda man kunde se av naturen det var sand och sten och stoftmoln. I Centralamerika har nu under de senare åren både majs och durraskörden till exempel slagit helt fel. 1,6 miljoner bara där hotas av en enorm hungersnöd. I en rapport som Global Food Outlook gör via institutet IFPRI så får vi reda på att vi snart kommer att vara 7,5 miljarder människor här på jorden år 2020. Det kommer då att finnas 135 miljoner svältande barn i världen. Kina och Indien kommer att ha 18% fler svältande barn år 2020. Och med satellitkameror idag kan vi se hur så att säga de ofruktbara områdena i världen ökar mer och mer och människan får alltså sämre och sämre möjligheter att kunna livnära sig. Jesus talar också om att det ska vara jordbävningar på den ena platsen efter den andra. Och jordbävningar, det har det också alltid varit. Och det är väl nu och då också jordbävningar till och från. Men Jesus säger att i den sista tiden så ska jordbävningsfrekvensen öka enormt. Så då kommer vi att få se den fulla uppfyllelsen utav jordbävningsprofetiorna. Och samtidigt säger Jesus att när det här sker, alltså jordbävningar, hungersnöd och krig och allt vad han då har talat om, då är det bara begynnelsen på födslovåndorna. Och vi vet hur det är när en kvinna är havande, så går det ju lugnt och stilla i 9 månader, men egentligen är det de sista dygnen eller dygnet, det är då allting blir ett crescendo innan det nya barnet föds. Och så är det också med profetiorna. De finns där hela tiden som ett inslag i historien så att säga, men inför Messias ankomst så kommer det här att öka med en enorm kraft. Och jag tänker bara på hur det har varit efter den 11 september i New York. Här tror jag att en stor del av mänskligheten började att tänka om. Den 11 september gjorde att människor fick ett annat fokus på saker och ting. Och så säger Jesus i det sjätte påståendet att strax efter det dagarnas nöd ska solen förmörkas och månen ska inte ge sitt sken. Stjärnorna ska falla från himlen och himlens krafter ska skakas. Det här tyder ju också på att inte bara jorden kommer att uppleva problem utan av någon anledning kommer också universum att påverkas utav det här. Att solen förmörkas, ja det har vi sett till exempel vid bränderna i Australien eller oljebränderna efter Kuwaitkriget eller den stora jordbävningen i Amerika. Eller som det vi kallar för det bruna täcket över Kina, alltså 3 kilometer tjockt täcke.
täcke utav avgaser och utav smuts som ligger och täcker stora delar utav Asien. Ja, det är mycket som pekar på att vi lever i de här tiderna som Jesus förebådade. Och vi ska följa det här skeendet i våra olika tv-program. Jag ville bara ta dig med liksom in och visa vad Jesus sa om det vi kallar framtiden, alltså om vår tid. Bibeln kallar det för ändens tid eller den yttersta tiden. Den som förebådar att Jesus ska komma tillbaka. Det här var ett av programmen i serien Hur kommer det att gå? Och vi berörde nu alltså skeendet i världen, hur det ska kunna analyseras. Tack för att du har varit med oss och tittat i det här programmet.